Jag har svårt att be om för mycket. och det kanske, Jag kanske känner att den här personen kommer tycka illa om mig eller kommer bli arg på mig eller någonting. Konsten att förhandla är en viktig färdighet i livet. Och Här kommer vi bjuda på våra bästa tips på hur du blir vassare kring just detta. Främst karriärmässigt men även i privatlivet. Har du råd att inte lyssna? Ja, jag tycker det är som ett skattjakt. Skapa det igen med investeringar. Ja, vi ser att fler och fler liksom faller i dem. Stort välkommen till ett nytt avsnitt av The Compounding Lounge. Vi som sitter här är Pablo, teknikchef, Yes, och Levi, VD. Och jag själv Maria sitter i Stockholms styrelse. Men hur mår ni? Är ni taggade på att köra igång det här? Ja, ja, verkligen. Väldigt taggade, absolut. Jag känner att jag kommer nog kanske lära mig mest av er två. Du jag ska försöka flicka in lite här och där. Ja, får mm. se. lite tankar och sådär. Mm. Eh, nej men förhandlingar. Mm. Eh, och jag tänker att eh, jag kan säga lite saker innan vi hoppar in på våra bästa mm. tips och tankar. Ja. Så, om ni känner att ni inte har något att just börja med så. Nej, eh, kör på. Eh, kör mm. på. Nej, men jag vill bara först säga att eh, förhandlingar ofta är ganska förknippade med något lite läskigt, mm. eh, obehagligt. Och jag vill säga till alla som lyssnar eller tittar att den känslan är och och okej okay att känna och även inte är helt tagen ur luften. Jag menar förhandlingar är faktiskt förknippade med någon form av risk eller backlash som mm. det oftast kallas just i sådana här förhandlingssammanhang. Och det behöver ju inte vara något så här supernegativt negativt så. Det kan vara en negativ kritik exempelvis som en form av backlash. Men Faran är om man är för rädd. Mm. Det är att man tror att alla förhandlingar kommer med något negativt. Visst. Och så är det ju inte. Det är ju faktiskt tvärtom så generellt. Det är lite som att känna att jag inte investerar för att börsen kan gå ner, kan förlora pengar. Mm. På lång sikt, börsen går upp, det är värt. Och det är också värt att förhandla. Jag vill bara att man ska ha med sig det i ryggen. Att det är värt. Ja. Så det fanns bra. någon studier eller räkneexempel, jag älskar ju mina studier och räkneexempel, att om du inte förhandlar i karriärlivet så var det lika med att jobba åtta år extra till pensionen mm. för att få samma liksom wealth, eller mm. så, ja, visst. vad det nu heter, pengar. Ja. Åtta år, alltså det, det. det vill vi ju inte kasta bort. Det vill man inte kasta bort, bort. Nej, verkligen. Så förhandla. Okay, mm. men det, vi, vi kommer ut nu till upp våra bästa tips just för att mm. öka möjligheten att få ännu bättre liksom, lycka i förhandlingarna och lyckas ännu Visst. bättre och få bättre självförtroende. Mm. Och det var det jag ville bara säga. Ja, så, ja jättebra. Så ja, snyggt. Ja, men verkligen snyggt. Jag tänker det här att en anledning till att det känns obehagligt är ju kanske att vi kulturellt så är svenskar ganska konflikträdda verkligen? och knyter näven i fickan. Liksom. Man ska inte säga ifrån om, om det inte är liksom allvar och, och sådär. Men, men det kan ju leda till att man blir lite överkörd ibland eller känner sig överkörd. Precis, och bara och, inte vågar. Och... Nej. Så det man får välja på, på känslan liksom, våga bråka eller mm. bli överkörd. Det är ju nästan det som är, eh, om, man, om man drar det till sin, sin absolut mörkaste spets. Liksom. Ja, och, eh. och ofta så får man ju så mycket positivt av det. Ja, eh, visst. Och man lär ju sig. Ja, så är det exakt. exakt. Men ska vi köra igång med våra tips och tankar? Så? Vad, ja, vad absolut. Ja. Tystnad. Du har något att säga. <laughs> ja, men jag tänkte på, för jag, jag känner igen mig jättemycket där. Mm. Att jag, jag har svårt att be om för mycket. Mm. Och det kanske, Jag kanske känner att den här personen kommer tycka illa om mig eller kommer bli arg på mig eller någonting. Men jag minns att när jag bytte jobb från Vaimo till SBAB, då tänkte jag att jag ska, jag, ska jag ska be om lite mer i lön mm. än vad jag har idag. Det klassiska som man brukar göra. Jag ville inte heller begära för mycket. Mm. Det är klart jag ville det, men jag kände att det kommer inte gå. Och då hade jag bestämt mig för en, en siffra. Låt säga att det var 5 kronor mer i, i lön. Och Så pratade jag med, min, med mina kompisar. Och Där pratade vi ganska öppet om vad vi har för löner och vi är inte rädda att prata om ekonomi. Mm. Eh, och Då sa Torben till mig att du är dum med huvudet. Det ska bli 15 000-20 000 mer minst. Och jag bara, nej, det kommer inte gå. Chefen kommer ju bara säga nej på det nya företaget. Mm. Men eh, jag bad dem ganska mycket mer och jag fick det. Mm. Och Det Torben sa, Torben sa till mig var att det värsta som händer är att du får ett nej och att du kanske får ett litet lägre. Men i bästa fall så är det bättre än vad du har idag, mm. eller vad du tänkte be om. Och det är inte så att den här andra personen på andra sidan bordet och kommer att... Nej men exakt. nej, äh, du får inte jobbet. Och vi vill aldrig mer prata med dig för du är dum i huvudet. Eller hur? Det sker ju inte. För det är det man liksom bygger upp i huvudet. Visst. Det är liksom ett spel, men ingen blir arg på varandra. Nej. Och om du väldigt kanske inte säll. får den löneförhöjningen du vill, du kanske blir arg på chefen. Mm. Men chefen kommer nog inte bli arg på dig. Nej, Nej. precis. Och det ska man tycker jag att är väldigt värt att ha med sig. Det att det är ingen som blir arg på den andra, även om man tror det eller föreställer sig det. Man kan ju också föreställa sig att en hyfsat smart person vet mm. att du kommer att vilja ha så mycket lön som möjligt. Ja. Och det, Jag är inte arg på dig för att du är beredd att berätta det. Nej. det är liksom... Ofta är det lite som ett spel. Ja. Man ber om mycket för att sen den andra ber om mindre. Alltså så mm. bara mät, möts man i mitten. Så. Mm. Och det är ju lön. Men jag, jag tänker, alltså ett tips för mig är att se det som, om man nu pratar löneförhandling just, eh, se det som när du ska handla någonting, man åker på semester någonstans och så ska man pruta. Det är nästan obligatoriskt att man prutar. De blir arga om du inte prutar. Den mm. kulturen. <laughs> eh, som liksom, vi ja. inte är så vana vid. Nej, exakt. Vi är verkligen inte vana vid det hemma. Men, men åker man utomlands, så, i vissa länder blir det tydligt att yes. eh, man satt ett pris här. Men det är inte det priset som gäller i verkligheten. Eh, och samma Nej. sak kan det vara om man läser en jobbannons. Här, eh, om de är så pass snälla, det är inte så vanligt, men eh, om det faktiskt står en learner range. Ja, det är ett förslag. Mm. <laughs> det är ja, men inte så fast. Är det ju. Jag har det problemet på Facebook Marketplace när vi säljer saker på nätet. Ja, just det. Oh. Och Vi har lagt ett pris och så är det någon som vill pruta automatiskt. Mm. automatik. Bara, nej. det det här som jag. gäller? <laughs> <Okay>. <laughs> <Absolut>. <laughs> här prutar man inte. <laughs> och då är det bara att säga nej liksom. Ja. Ja. Och det är ju... Värsta, värsta som <laughs> det, är där, det, här, det är därför folk är rädda för att förhandla. Men jag säger Så mot, inte dö till den personen. Nej, okej. Okay, just det. <laughs> jag tänker. Ja, jag förstår. Det. Sen är jag och min fru eh, trygghetsnarkomaner. Så här mm. är det någon som prutar med 100 kronor, och då, vi, då tänker vi, ah, vi kommer kanske inte kunna sälja den här produkten. Vi tar den. Vi tar det Ja, ah. ah, just det. Sen kanske vi får ångra oss, ångra mm. oss efteråt, mm. för att vi inte hade is i magen. Just. Men du nämner något som är väldigt bra, att man pratar med andra. Mm. Det är ju perfekt inför en förhandling. Visst, Så gör en förundersökning, prata mm. med andra. Det kan ju vara kompisar, bara bolla, liksom, är det här rimligt? Mm. Är 5 000 eller ska ta 15 000? Hur har andra i samma bransch? Och hur har andra på arbetsplatsen också? Ja, det är en mm. Kollegor som sitter bredvid dig. Eller hur? <laughs> det är känsligt men. Är grej, alltså, även en förhandling, på en större förhandling, jag har suttit med några gånger i, i stora sälj på, på stora bolag där man ska mötas i en offert eller något sånt här. Det, det handlar ju också om att ha så mycket information som möjligt ja. på båda sidor. För att man vill ju, då handlar det om att göra en affär egentligen, att, att köpa och sälja någonting och båda mm. vill komma fram till en lösning. Ja. Då kan man hjälpa varandra. Ibland pratar man om att man kör med öppna böcker. Mm. Man säger så här mycket kostar det och så här mycket påslag har vi och vi kan liksom inte sänka det mer än x procent för då är affären körd för oss. Ja, men motivera alla beslut från, mm. båda, från båda aspekter, då. både ja, den exakt. som är arbetstagare och arbetsgivare. Ju mer information desto bättre. Mm. Och apropå det här att jämföra lön och sånt där, att prata gärna med folk som samma företag. Det kan vara svårt ibland för folk mm. tycker att det kan vara jobbigt. Men jag försöker gärna det. Att, jag menar, är det öppet desto bättre. Mm. Och prata gärna med olika typer så man inte bara frågar alla 20-åringar eller alla kvinnor. För då missar man väldigt så en annan aspekt på det. För att folk har olika i lön, i mm. olika rang, olika kön tyvärr. Så fråga gärna om det är möjligt, olika personer också. att Ta in den informationen. Såklart. Jag vill tipsa om en hemsida. Men jag glömde bort vad det heter. Men jag är säker på att ni vet vad den heter. Där man kan gå in och se hur många i den här branschen mm, jag vet. Har, för typ, har för lön. Mm. Du får bara länka den på hemsidan. Jag vet vad du... Men kommer inte ihåg namnet. Det finns ju... Jag menar, med olika fack så har ju ofta facken egna databaser. Också. Mm. Eller åtminstone jag med Sveriges Ingenjörer, SACO, har en bra lönesökningsdatabas. Det är så, det är så bra. För då kan man ju referera till det, om ja, man under ligger i ett absolut, absolut. Um, Har du något? Tänker du på något mer? Ja, alltså, jag har ju läst en, en kort, enkel förhandlingskurs en gång. Ja. och uh, Någonting som, när man, när man pratar om just värde och lön eller det kan också vara när man ska köpa någonting eller sälja något. Eh, så finns det en psykologisk aspekt av det här med ett ankarvärde. För du kan ju vara den som står på den andra sidan förhandlingen och vill eh, till exempel få ner priset eller få upp priset så, så mycket som möjligt. Alltså inte bara eh, få upp sin lön utan mm. som, som arbetsgivare kanske vill hålla lönen nere. Och ett ankarvärde det är just den här, det första värdet man ger. Det sätter psykologiska spår. Oavsett om, om liksom det ligger väldigt, väldigt lågt eller väldigt, väldigt högt mot, mm. mot det verkliga värdet så eh, kan man använda det som en, en, en slags barriär om man är den själv som liksom försöker vinna den här fighten. Och det kan vara då som det här Torbjörn tipsade dig om att du går ut och säger att du ska ha 20 000 mer eh, och arbetsgivaren får ju ta ställning till det du har sagt. Mm. Och då kanske de tänker att okej, okay, han är ute efter det här. Eh, vi, vi kan inte sänka oss 20 000 till. Vi kanske, mm. vi kanske kan sänka oss 5 000. Eller Precis. Liksom. Så får man kanske 15 000 istället för 5 som man ja, annars skulle exakt, ha fått. Exakt. Ja, det är en svår balansgång. Ja. Men ankarvärde är jätteintressant. Ja. Och det är egentligen de tre. Om man då som själv ska gå in mm. i en förhandling, då ska du ha ditt, ditt liksom drömvärde, ditt maxmål. eller liksom att få göra det här så jag tror inte jag kan tänka mig få mer. Liksom. Ditt absoluta minimivärde, att liksom, får jag inte det här då kommer jag gå härifrån. Det, är, det. Liksom, det funkar inte. Och så din lagom mellanmjölk, det här är jag nöjd med om jag får. och Det kan vara ditt ankarvärde. Eh, här ska man ju gå ut med det höga liksom, maxvärdet som värde men, men ibland kan det handla om att man ska förhandla något åt olika håll. Beroende på beroende eh, man kan ju ta det här med Facebook marketing till exempel. Att okay, men jag, jag har satt det här priset men jag kan skicka med de här tillbehören om du gör så här mycket mer. Ja, mm. kan man röra sig inte. Jättebra tips. För det var också ett av mina tips. Att mm. Det är inte bara lön man kan förhandla nej. utan Visst. det kan vara all... inflyttningsdatum om du köper hus eller en bostad. Ja, ja, nej, men, ja precis. Fördelar, flexibilitet. Jag kanske kan flexa och, Liksom till tio eller vad som helst. Förmåner, ja. Precis, förmåner, mer semesterersättning. Just mm. alltså, ja, pension, den mm. är ju jättebra. Mm. Op optioner, ett team under dig, alltså arbetsuppgifter. Det finns ju så mycket mer än bara lön. Om just lönen också kan vara svår för vissa ja. företag, det kanske är ett mindre företag, då finns det fler aspekter där. Det ska man ha i åtanke, att det finns alternativ om du får ett nej på just lönen. Precis. Att förhandla kring. Precis. Och där just det, optioner och bonusar tänker jag att är, det är något man inte tänker på att man kan förhandla, men det kan man ofta om det finns i företaget. Nu är det inte mm. alla företag som har det. Så gör gärna det, för att det tänker man inte på. Och där ser vi ett ännu större lönegap bland mm. kvinnor och män än i lön. Så tänk på det, mm. att det finns andra aspekter, framförallt optioner och bonusar, mm. om det finns i företaget. I slutet av dagen är det inkomst och pengar på kontot, liksom. äh, oavsett. Eller tid. eller tid. Eller tid, liksom ja, Få medledighet, semester eller ja, exakt, exakt. värde som du får till dig. Ja. Ja, mm. Sen har jag en som är så bra för att man ska peppa upp sig själv lite grann. För vi pratar ju om att det är så himla svårt ofta. Mm. Det är läskigt. Men tänk att du värderar någon annan för att få upp ja. din lön. Eller faktur alltså, du kanske är egenföretagare och ska släppa en kurs. Just. Tänk att du värderar någon annan istället för dig själv. För att vi är mycket hårdare generellt mot oss själva mm. jämfört mm. Med, med andra. Ja, visst. Typ en kompis eller ens barn. Bara det, ja, ja, då exakt. trissar vi upp priset rejält. Ja. Så gör jättegärna det. Hur skulle du ha gjort om det var din kompis som löneförhandlade eller mm. satte en kurs. För många tenderar att und verkligen undervärdera sig själva drastiskt. Mm. Och det där, där faller jag tillbaka på det här med, med att eh, inte nödvändigtvis spela med öppna kort. Det är alltid bra att hålla liksom, lite information. Information som man kan hålla för sig själv kan vara viktig att hålla lite hemlig för, för att kunna spela det här spelet. Men eh, att se förhandlingen inte som just en konflikt utan mer som mm. att man försöker komma fram till en gemensam lösning. Eh, om det är lön det handlar om, tänk att den här arbetsgivaren vill ju verkligen ha dig mm. och du ska hjälpa dem att hitta rätt liksom, belöningsnivå för att de ska kunna ta in dig. Precis, eh, och motivationen. Det, ja, mm. och det är som sagt, där kan man ju lägga till det här att kommer jag då som, du kan tänka att du är en medlare för din kompis och din kompis ska ha en löneförhandling och då eh, ska du hjälpa företaget och kompisen att det är jättebra ja. jag har du i åtanke. Jag gillar det. Som mer, inte jag mot jobbet, Nej, utan exakt. det är vi som ska komma Tillsammans. överens om det här. Hur får jag mig mest motiverad, gör mitt bästa jobb, mm. så det blir liksom en win-win. Och det är ju så, många, anledningen till att många säljare är så framgångsrika är ju att de eh, försöker komma dig nära och förstå vad ditt behov är. Mm. En duktig säljare är ju inte den som kränger på dig allt du inte vill ha. Nej utan någon som förstår att okay, det här är det du är ute efter. Jag vet precis hur vi ska lösa det. Och eh, hitta en lösning som du inte ens själv visste om. Att det här var det jag ville ha. Liksom. Eh. Precis, det kräver ju skills också. Verkligen, är... absolut. Så det är ingenting som man bara, bara gör. Nej, men, precis. Men det, men det är... vissa gör ju det. På någon men... ja, säljare, jag är lite allergisk mot sådana säljare. <laughs> Mäklare också, som, eh, som frågar dig vad har du för budget? Mm. Du vill ta reda på vad kostar den här tjänsten om vi till exempel jobbar med business to business. Mm. Och så vill vi veta vad kostar den här tjänsten för mig som företag? Då brukar de säga, ja säga, vad har ni för utrymme i budgeten? Mm. Man bara, men, säg vad det kostar. Och det är, absolut, det, är ju det första tricket som mm. de här säljarna använder, för de vet att om det här är ditt utrymme, då är det det jag kan ta betalt av. Det, det här ankarvärdet? Ja, ja, exakt. exakt. För så, så har jag själv lärt mig. Mm. att jag har fått frågan, vad tar jag för pris? Om det är inte är någon fast då, för när jag har haft mina Vissa prissättningar är ju fasta, mm. men det är vissa när jag inte har tänkt att jag ska sälja något, då har jag frågat, vad är er budget? Ja, ja, det är Det klassiska är ju att den som säger det första värdet förlorar, brukar man säga. Det är mm. den som har spelat, liksom visat sina kort och det blir ju anka värdet förvisso. Men å andra sidan kan det vara det att man, man, har, man är helt fel ute. Exakt. Och då, då kan man hamna snett. Om du hade gått in och sagt jag ska ha två miljoner mer i månadslön en mm. arbetsintervjun, då hade de kanske sagt vet du det här är inte rätt, eh, vi får nog ställa in det här mötet. Hade de kommit in och sagt du ska ha en krona mer så hade du sagt samma sak. Mm. Så det handlar ju om att, att i någon rimlig värde hittar rätt. Men att den som säger först förlorar. Mm. Precis, det är så intressant. att sånt, Det har jag bara lärt mig med erfarenheten. Att be om budgeten först. Mm. Men att man måste veta själv också vad, du, vad är som är minsta och max ja, exakt, Så precis. att man inte bara, okej, okay, ja. och så vill man inte ens ha det för att det var så dåligt. Nej, så. Exakt, exakt. Och det är väl, liksom, gå inte in i en förhandling helst om man inte har koll på det här. Mm. Jag ser många som, som förespråkar det nu, att om du blir kallad till en jobbintervju eller söker ett jobb, ta reda på om ni ligger rätt redan från början. För det har hänt mig också att man har suttit i arbetsintervjuer, man har gått vidare i en process, man har kommit till en annan intervju, gått igenom tester och sen ska man mötas som lön och det, man inser att ni har inte budgeterat för, för mig. Ni vill ju ha någon som mig men ni vill betala för någon som är tio år, har tio år mindre erfarenhet. Och alla förlorar på det för den här ja, processen. Tiden ja, tiden är Tre, fyra stycken intervjuer, alla ja, förlorar på det. Exakt. Det och ta reda på det efter första intervjun. Ja, om mm. du kan. ja man kan ja exakt. Eh, och är det så att de inte vill prata om det kanske man ska dra öronen åt sig och tänka att ja, det här är vi vuxna människor och vi försöker komma fram till någonting gemensamt. Vi måste kunna liksom, ha någon form av öppenhet kring det. Sen är det klart, att man kanske inte får ett lönerbjudande innan man får ett jobberbjudande. Mm. Äh, man kanske ska få ett hum om spannet ändå i, ja, i diskussionen. Exakt, exakt. Mm. eller en nivå. Mm. något man kan förhandla ifrån. Mm. Jag har också hört om människor som har gått på intervju, sagt vad de vill ha i lön och fått svaret, ah, du ska nog ha lite mer. Alltså, alltså, den är ju faktiskt väldigt ja. härlig. Ja, väldigt härlig eller väldigt sorglig. För det betyder att då vet ja. man att man har varit helt fel ja, ute. Och, ja, precis. Härlig för arbetsgivaren att de ja, ändå säger absolut. det. Absolut. Ja. Men det kanske är så här, ja, jag gick in och begärde 30, de sa att jag skulle ha 35, men nu funderar jag på om jag kanske kunde ha fått 40. Mm. Liksom. Och vad har jag tagit i mina tidigare arbeten? Ja, precis. Men, så var det för mig. För när jag bad om extra antal mer, mm. så sa chefen, ja, jag var, Fuck. Just det. Oj, ska jag lyssna på Torbjörn. Nej, jag gjorde ju det, men jag skulle bättre om ännu mer. Så kul. Men och det ska man ju tänka också, att tycker jag, har man haft en förhandling, det betyder inte att det är, om man inte skriver kontrakt på att det gäller för alltid, så kan man kanske förhandla en gång till. Mm. Förhandla igen, förhandla när omständigheterna ändras. Um, och många kontrakt, alltså business to business till exempel, de är ju ganska finslipade och, och gäller ju liksom under ganska många omständigheter. Eller om man ska köpa lägenhet till exempel eller hus. Men eh, se att man har en löneförhandling och sen så gör man någonting super -mega bra efteråt. Då kanske man ska börja prata om den där bonusen som man glömde att ta upp. Verkligen. Mm. Precis. Och ta upp lite så här, vad kan jag, inte bara ta gamla prestationer utan mm. Det här kan jag också göra. Jag ja. kanske kan ju hålla de här stora eventen och Visst. locka personer och få pengar liksom få, få på visioner också. Ja, exakt. Som, liksom så att du kopplar in större och förhandlar mer då kanske. Ja, verkligen. Men det är klart, det kräver att man vågar lite. Det kräver ja. att man vet vad man har att erbjuda. Och... Precis. Det får mig in på ett annat tips. Att det här är ju en muskel. Vi ska ju öva mm. dina förhandlingsskills. Oftast är det inget vi föds med. Kanske vissa gör det, men mm. inte jag. Jag har tyckt det varit så jäk svårt och jobbigt. Mm. Men jag blir bättre på det för, man, för jag övar verkligen. Visst. Och tänker på så här att jag ska förhandla så objektivt. Det är inte mig själv jag förhandlar utan det är mm. det jag kan liksom erbjuda. Tänka så. Visst. Ja, och det, är bara så här, för, det behöver inte betyda att du ska öva på att förhandla i jobb. Du kan förhandla med din partner Aha, just, eller exakt. på restaurangen. Om man skickar tillbaka ett vin. Mm. Men bara att öva så får du upp det och du kommer bli lite bättre hela tiden. Absolut. Så våga ta Små, små risker då i början för mm. att utvecklas kring det här. Det där var jättebra. Jag hade inte ens tänkt på det innan, eller jag hade tänkt på det innan avsnittet men inte nu i början. Att vi pratar ju såklart om ekonomiskt relaterad förhandling men det här förhandla med en partner är ju jättestort. Det händer ju varje dag. Man kanske förhandlar med sina barn. Om <laughs> du tar på dig den här tröjan så kanske du får... Förhandla, hota, jag vet inte. <laughs> ah, ah, nej, men, morot. morot är bättre Muta. än piska. Ja. Sagt. Nej, men, men det är ju en form av ja, ofta, liksom, okay, vad kan jag göra för att vi ska enas? Mm. Har du det något det. bra exempel? Emma brukar inte lyssna på den här podden. Har du något exempel på <laughs> det du förhandlar med Emma som hon inte medvetet... Nej, vi förhandlar inte så mycket för att vi är, skulle jag säga, ganska överens ofta. Eh, om, om, ja, men Det skulle ju kunna vara så här, det blir inte så mycket förhandling för att jag säger, okej okay, jag tar ut hunden så klär du på barnen. Ja, men precis. Mm. Det är liksom inte så att vi, ja ah, men okej okay, men om du tar ut hunden och... <laughs> liksom, ja. Och gör det här ja. och slänger in det här. Precis. Ja. Nej, men men ge, ge och ta liksom. Ja, Kanske, exakt. Mm, typ om någon tar alla vab eller tar med föräldraledighet, mm. ja men kom, ge en andra ska det. andra kompensera med pengar. Alltså mm. ett slags liksom, ömsesidig ge och ta där så att ja. alla ska vinna på det. Visst. Så. Sen vill jag vara varsam för en, en arbetsgivare som säger så. För det har jag hört många gånger och det betyder oftast att jag bara ska ge. Oh, <laughs> Eller liksom. Ja, det är klart. Så, mm. så man, man får verkligen komma ihåg då att eh, om arbetsgivaren säger ge och ta, specificera vad är det, mm. vad är det jag får ta då. Mm. Ja, mm. Liksom. Ja, precis. ja, precis. Jag tänkte mer i. Ja, med exakt. Mm. Men, men för det förekommer. det förekommer. Ja, det kan jag, det kan jag tänka mig. Det kan jag tänka mig. Och få det i skrift, där det du kommer överens om. Ja, För att, har du sagt det, ingen har bevis på det. Nej. Det är så ofta. Och men det behöver inte vara illvilja heller. Det kan ju glömmas bort bara. Så, så får det i skrift. För det har jag hört så många gånger om att, men, oj, det har vi inte alls sagt. Nej. Pratar vi om att gå ut med hunden? Det är ett schema. Varje onsdag, varje tisdag. Ja, men det kan vi vara uppnå. Vi, vi chattar ju varje dag i jobbet. Mm. Och det händer ju ofta att vi har haft ett möte inte överens om något. Och två timmar senare, eller en dag senare, så har vi olika bilder av exakt vad det var vi sa. Vi var ju i samma möte. Ja, exakt. Vi hörde olika saker, eller tolkade det på olika sätt. Där har du blivit bättre på att du... Det är klart att man protokollför, men du sammanfattar väldigt tydligt och mejlar ut det här. och Sen så får vi svara allihopa. Jo, men Bra sammanfattat, Levi. Men jag tycker också att det som sagt, gäller både i kompisrelationer också och i jobbsituationer. Ja. Jag vet, min man lyckas alltid bara säga saker och missförstår alla i hans familj varandra hela tiden. Mm. när alltså, jag skriver, då har man liksom bevis och man kan gå tillbaka och kolla. Mm. Så skönt. Visst. Älskar bara, ett sms, med honom, det är ju skriftligt bara det. Loggade. Loggade, så inga missförstånd. Nah. Men det börjar bli dags att avrunda avsnittet. Vill vi ha något, eller vill ni säga något extra, sista så här, tips eller tankvärt kring det här? Mm. Nej, men, eh, nu har inte jag så super supermycket av, av den här snabbkursen jag har gått. Men det finns ju rätt mycket sådana enkla, säkert finns det YouTube-kreatörer också som har liksom, lyssnat på det här fem minuter och så har du mm. lärt dig massor. Eh, vi har gett massor av våra tips här i vår kontext. Men vill man ha det lite mer i liksom, stödortsformat och, och liksom, Pedagogiskt så tror jag att det finns väldigt mycket där ute som man kan googla fram. Och kurser? Ja, nej, högt det. Ja. Just på jobb? Ja, precis. Och det, dessutom, ja, det finns kurser på... Eh, några kompisar till mig jag gick en kurs på KTH som inte jag gick. Men, mm. liksom, ja, det finns lite överallt. Eh. Jag är med i facket, men det är mest för inkomstförsäkringens skull. Men jag antar att facken också kan hjälpa dig? Med förhandlingar? Eh, I vissa fall ja. Eller, och det är, ofta sker det ju centralt i, i mm. fack. Okay. Men, men hamnar man i en konflikt med sin arbetsgivare då är det ju facket som hjälper Det är mer när det händer något negativt. Ja, så. ja eller, eller liksom om man verkligen inte kan enas mm. eller tycker att man inte har följt de reglerna som har satts upp mellan arbetsgivare och arbetstagarkollektivet. Liksom. Jag har en sista. Mm. Och det är att Sätt, sätt gärna något så här, ett, ett mål för dig själv. Jag ska unna mig det här när jag har förhandlat klart. Mm. För att så som jag har läst så beter vi oss annorlunda om vi har något att se fram emot efter en förhandling. Mm. Så sätt någonting. Och det ska vara, inte vara beroende på hur du lyckas. Det ska vara bara för att du har försökt och vågat göra det. Mm. Det kan ju vara att jag ska köpa det här plagget eller jag ska ta en lugn kväll eller bada bubbelbad. Mm. Så, något, att se fram emot efter din förhandling. Hett tips. Bra, jättebra. Yes. Och men, tusen tack för det här avsnittet. Superkul att prata förhandlingar för med er. Och tack till dig som har lyssnat på det Compounding Lunch.